Idag har vi på Lokum genomfört Håll Nollans säkerhetspush 2021 tillsammans med Olgibe och Buildsafe här på Södertälje sjukhus. Att alla ska kunna komma hem säkert efter en dag på arbetet är något som vi på Lokum tycker är jätteviktigt. Och det är därför vi är en stolt medgrundare av Håll Nollan. Ja, för att uppnå en säkerhetskultur som delas av alla som befinner sig på arbetsplatsen så krävs ett samarbete. Och därför är det jätteviktigt att vi alla stannar upp och reflekterar kring hur vi kan hjälpa varandra och bli ännu bättre och ha ännu större fokus på de frågorna i vårt dagliga arbete.